Så, välkommen hit Lars, testingenjör på Fortnox. Tack så mycket. Och jag tänker, det är jättekul att du kommer och berättar för oss som läser en testkurs och får lite bild av ja, men hur det ser ut egentligen i verkligheten, vad en testare gör och hur det fungerar hos er. Så det ska bli jättespännande. Ja. Så vad skulle du säga, vad är liksom kan vi inte börja med din vardag, liksom, hur den ser ut? Sådär, vad gör du efter kaffet, liksom? Typ svara. Ja, jag kan berätta om hur de var innan coronapandemin. Ska jag berätta lite om det här nu då under pandemin. Absolut. En typisk kontorsvardag är ju som sagt då det första man gör är att gå och hämta lite kaffe. Man går till teamrummet. I det rummet där man jobbar med sina kollegor i teamet då. Vi har på Fortnox ungefär ett 20-tal utvecklingsteam. Varav 15 av dem sitter och jobbar i Växjö i alla fall då. Och ja, kom till teamrummet med en kopp kaffe. Man pratar lite med sina kollegor såklart. Det gör man ju i alla yrken. Lite i alla fall kanske. Ja, det första man gör det är att kolla. Har vi liksom någonting akut prioriterat att fixa i vår produktionsmiljö? Brukar jag vara bland det första man kikar. På Fortnox så har alla utvecklingsteam ett så kallat DevOps-ansvar. Vad Det betyder betyder det? att vi själva håller koll på hur det ser ut för vår produkt i produktionsmiljön. Vi tittar liksom på Vad minnes. fan är Fortnox? Jag känner igen det som kan. Ja, Fortnox. precis. Vi behöver få reda på vad Fortnox är för någonting. Ja, det kan vi ta. Vi backar lite där om. Fortnox bygger bokföringssystem, webbaserade sådana. Där företag i Sverige kan logga in och sköta sin vardagliga bokföring och allt som hör till där då. Ja, systemet som vi erbjuder kan man även koppla till andra system, integrera med dem. Webbshop eller kassasystem och lagersystem vill du ta. Fan vad jag är grym. Var det du tänkte eller? Ja, det är det vi bygger. Huvudkontor till Växjö. Nu ska vi se här, eller på en testares liv då. Så, ja, men ni håller själva koll på produktionsmiljöerna som är kopplade till ert team. Så det var väl egentligen det då. Att ni jobbade med Ja. DevOps. Så ni har, hur många produkter liksom finns det med i ditt team då? Vårt team har hand om, jag kan dela skärmarna lite så kan jag Gärna. visa lite samtidigt. Jag delar allting här då. Ser ni detta? Nu Absolut. ska vi se. Backa lite igen så går vi till. Det är vår fina teamhemsida som vi har på Confluence. Som är vårt intranätsystem. Även samma system som vi använder för att dokumentera. Halt lokal sida tror jag. Ska vi se. Jag är inte van vid Zoom riktigt, måste jag erkänna. Det lite vägen för mig. Arkitektur. Nu kikar jag lite här. Är lite ett simplifierat arkitekturschema över Fortnox och alla system som vi har under huven. Vi har en huvuddel som vi kallar för F3.
det interna namnet på liksom legacy-produkten som Fortnox byggde en gång i tiden. Den skrevs i POP. Mm. Den har vi kvar, men vi har moderniserat den lite då. Den har sin egen databas, flera databaser. Ja, och vi har en serviceorienterad arkitektur numera där vi också har ett flertal microservices och större services. Den egna databasen och som driftas separat som kan kommunicera med alla andra delar i arkitekturen. Mm. Jag har läst om den här typen av arkitektur i utbildning. Det fanns en anledning till att vi gjorde det då. Det var ju för att kunna växa volymmässigt och hantera liksom den mängden kunder vi började få och den mängden data som det innebar att vi fick. Ja. Vi i vårt team, vi har hand om ungefär 5 eller 6 stycken av de här mikrotjänsterna här i arkitekturen. Jag kan hoppa vidare till jag kan kika lite på det. Vi använder Jenkins som deployment system här då. Det är bygg och deployment. Vårt team heter Aliens som jag jobbar i. Alla team fick döpa sina team till något roligt som de tyckte var kul, så vi valde det namnet. Här står de här tjänsterna som vi är ansvariga för då. Mm. Och de här tjänsterna, är det olika produkter eller är det olika liksom någon form av? Ja. Fortnox har ju i grunden då ett licenssystem där man köper en licens för att kunna bokföra. Mm. Så kan man köpa ytterligare licenser eller få göra liksom extra saker då. Bland annat en lagerhanteringsdel i Fortnox. Och det är det vi är ansvariga för. Det är den stora liksom delprodukten eller modulen som vi bygger, warehouse här då. Ja, de här ansvarar vi för. Jag kan hoppa vidare till att visa när det är på en flik. Bara en liten översikt över hur många olika services vi har på Fortnox. Det är en intern versionssida där vi kan lista alla våra som är microservices och vilka versioner vi har av dem ute i develop-miljö. Det står dev där då, acceptansmiljö och produktionsmiljö. Vi ser lite på namnen på tjänsterna. Vad de står för. Det är en himla massa. En del av dem gör inte mycket. De gör ansvar för en uppgift, liksom ta emot ett anlopp och ge ett svar. Medan vissa är lite större och har mycket mer funktioner. Just det. Det är ju ett gäng med olika saker här då. Det är en hel del här då. Ja. Ja. Man kan ju återkomma till det lite, för det som testade så ställer ju det lite ytterligare krav. Och man måste ta hänsyn till den här arkitekturen när man testar ganska mycket. Mm. Ja. Ja. Vi backar lite. Jag minns inte riktigt vad det var. Det var min vardag vi pratade om. Ja, men precis. Ja. Ni hade ju produktansvar. Eller i alla fall att produktionsmiljöansvar. Så ni, ja. Det var väl egentligen det ni började med. Att kolla om allting fungerade då. Det var det. Mm. Och hur vet ni om det fungerar eller inte? Ja, det vi brukar kolla då är, då kan vi låtsas som att vi är i vårt teamrum nu, och då brukar vi ha en stor tv-skärm där vi går och kollar på lite metrics från produktionsmiljön, och det vi kikar på är data som vi har samlat upp i Grafana. Mm. Ja. Och det är ju inget vi har byggt själva, utan Grafana är ett system man kan
open source till man väl minst rätt. Mm. Ja, men precis. Man kan väl visualisera data där helt enkelt på ett någorlunda enkelt sätt. Ja, det kan man ju. Och vi har ju byggt en infrastruktur under detta då, som kan skeppa massa produktionsdata till Grafana så vi kan titta på det här. Och här kan man ju till exempel se system load på databasservern för den här lager servicen då. Den är Java service. Mm. Och den växte här nu på morgonen. Precis. Nu ser man ju att kunderna har antagligen vaknat till liv här också efter helgen och börjat jobba lite. Det är en del last blir det, databasen får jobba. Mm. Ett lagerhanteringssystem är ganska transaktionsintensivt, så det skeppas saker in och ut hela tiden i ett lager. Mm. Som det är verkligheten och det speglas så härligt. Men vad är det du tittar efter i de här graferna då? Vi tittar ju efter avvikelser här då, varje dag. Mm. Är det någonting som har hänt liksom antingen under helgen eller under dagen? Eftersom vi har detta på en tv-skärm så kan vi ju titta kontinuerligt under hela dagen också. Mm. Här kan man se till exempel då är ju någonting. Den här grafen visar svarstid eller ungefär databasen loop-latens. Mm. Då ser man ju en liten spik här borta då. Just det, det var något som tog lång tid. Något som har tagit 21 sekunder. Ja, och då tittar vi på det. Vad kan det här vara? Är det någonting som vi behöver analysera och åtgärda? Mm. Så det är den typen av ansvar vi har då. Då kan jag genast här leda. Jag ser vilken typ av databasen det är. Och det är ett API-anlopp som i sin tur har gett upphov till en databasfråga som ofta kan vara ganska intensiv. Så det vet vi sedan tidigare. Mm. Ja. Om vi tar det här som vi kan visa, gå vidare och visa lite vad vi har. Vi kan ju även titta på antal databasanlopp per sekund, det kan man se. Så ser man vilka anlopp det är också. Ja, vi ser CPU-belastning på själva Java-tjänsten. Mm. Ja. Många inkommande anlopp får vi till våra API per sekund utslaget här då. Mm. Det är ganska oläsbart här då, men det går att filtrera ut och bara titta på ett anlopp liksom, på olika sätt här då. Ja, vad känns minne, pipen här då. Så har vi lite andra metrics. Felkoder på anloppen mot vår tjänst. Det har blivit två stycken fel. Det kan jag också ge upp på till att vi i teamet undersöker och ser vad det kan vara då. Just det. Ja. Jag gissar att varje liksom visualisering här finns av en viss anledning. Antingen att ni har upplevt ett problem eller att det är någonting som ni upplever att ni behöver ha koll på. Ja, det har egentligen blivit ett uttalat ansvar att alla utvecklingsteam ska ansvara för att följa upp att produkten mår väl i produktion. Mm. Vi har liksom en driftavdelning, men deras ansvar är inte att sitta och övervaka själva delsystemen då. Ja, just det. De ser till att infrastrukturen fungerar under allting. Men vi i teamet får själva se till att det fungerar väl då. Mm. Sen kan ju driftavdelningen såklart behöva hjälpa oss när det blir ifall databasen behöver mer minne eller ifall det har hänt någonting med någon server eller sådär då. Just det. Men övervakningen sköter vi. Ja. Så det är en del som vi kollar på modellen då. Hittar vi något som avviker, då kanske vi går in och kikar i våra felloggar. Mm. Och de har vi centraliserat spadare i Kibana och Elasticsearch. Så vi behöver liksom inte gå in på någon server och hitta någon loggfil och kolla i själva, utan vi kan söka
i Elasticsearch, som är en enda gigantisk stor indexerad databas då, där alla loggar finns sparade. Mm. Så här kan man ju se då, mot vår lagertjänst så har det blivit ett något founder-fel. Någon har anropat en API-resurs och försökt skapa något med en post. Här det ser vi. Mm. Men av någon anledning så har inte det här requestet kunnat routas till det dit den skulle då, så det blir 404. Just det. Hur mycket liksom sånt här kommer det in? Är det liksom hundratusentals logghändelser som ligger inne? Eller är det liksom ett fåtal om dagen? Eller hur? Ja, Kibana och Elasticsearch har vi konfigurerat så att vi loggar alla som är med level på fel här då. Mm. Enkla infomeddelanden brukar vi normalt sett inte logga heller. Mm. För det skulle bli för mycket data att ta hand om. Mm. Men om man vill så kan man slå på det. Om man typ har en ganska ny produkt ut och vill få så mycket information loggat som möjligt, så kan man byta den loggnivån då. Just det. Ja. Jag tänker den här loggningen, det är ju, misstänker då, det är utvecklingsteamet som lägger in vad som ska loggas om det inte är en färdig produkt som redan har stöd för loggning. Ja. Just det. Ja, det är det. Ja, precis. Okej, men som den här not found då, vad gör ni med den liksom? Ja, den specifikt skulle vi kunna avfärda med att titta på stack tracen här. Man kan se ganska mycket här utan att behöva debugga själv. Mm. Och ser man att någon har anlopat våran tjänst, och våran tjänst har i sin tur försökt anlopa en annan tjänst som ligger under den här endpointen då. Mm. Och den, det går inte att se här varför den har svalat 404, men vad jag kan gissa är att den här artikeln inte finns sparad. Mm. Items är det resursen där, och en artikel med det idet finns inte i det andra systemet. Mm. Och det här är en loggning ifrån vår utvecklingsmiljö dessutom. Mm. Och där får vi mycket sånt här stök. Just det. Men för att kunna göra det lättare för oss, det kan bli väldigt mycket sådana här loggningar, då har vi också loggningar så kommer det ut till Slack, som är vårt chattsystem som är under företaget. Mm. Så om det händer någonting som loggas i produktion som vi behöver eller veta, då har vi satt det på en nivå så det kommer ut i Slack till och med, så vi snabbt kan läsa det här också. Mm. Så vi har fått en varning på en långsam databas query här då. Mm. Kan man läsa lite direkt här. Så det är den här typen av övervakning vi gör. Dels när vi kommer till jobbet på morgonen och kollar om vi har någonting som vi behöver kika på. Och under dagen också håller vi koll på detta. Ja, sen dricker man lite kaffe. Du får en fråga. Vad använder ni för databas? Får ni fråga? En fråga från Ström. Databas. Jag kan hoppa till och tillbaka några steg. Det var ju själva arkitekturen, high level. Den där skulle vi kunna kika på. Teknikstacken då. Nu ser jag, kan ta ut den sådär. Mm. Ja. Vi har med det POP, det gamla legacy-systemet. Vi har Java. Och så har vi Postgres som är huvuddatabas. Och Liquibase som verktyg för att deploya databasförändringar. Men Postgres är det då. Mm. Just det. Ja. Ja, och sen jag som testade när vi har satt oss ner och ska börja jobba. Det jag huvudsakligen gör är att jag går i vårt
om jag inte kommer ihåg exakt vad jag gjorde förut, dagen innan då, så kanske jag bara då går jag in och kikar på, ja, men vad var det nu egentligen jag jobbade med? Och detta är vår scrumboard inne i Gila, som är ett issue-hanteringssystem. Det var kanbanbord, och där kan jag ju typ filtrera ut och kolla. Jag hittade någonting som jag gjorde eller håller på med. Jag har testat en issue i ett projekt som heter Borg. Borg är ett projekt där vi ska migrera kunder som har valt i Visma, som är en av våra konkurrenter. Då bygger vi ett system för att kunna migrera deras data till oss när de begär det. Så jag går in här och kollar lite vad jag sysslar med. Jag håller på att testa den, ser jag, och så minns jag det såklart. Fortsätter allt. Så då är det helt på vad det är för uppgift. Ibland kan det vara någonting som precis är färdigutvecklat. Då kanske jag måste gå in i Jenkins eller få kika. Är det som jag har testat, deployat på vår testmiljö? Och Jenkins, vad är byggmiljö? Så den bygger då produkterna utifrån att ni gör någon form av merge request, eller vad är det för någonting som får, som triggar att produkten byggs, och eller att den, vad är det som triggar Jenkins, så att säga? Ja, vi backar ett steg. Innan jag har fått någonting för att kunna testa det på en testmiljö, så har det varit i review här. Ja, för innan vi mergar någonting ner till kodbasen ska det ju granskas och godkännas på alla möjliga sätt. Då använder vi Bitbucket. Det är tillhör samma svit av verktyg som Gila. Det är integrerat ganska bra med både Jenkins och Gila och allt möjligt. Och här kan man då se saker som ligger under granskning. Kan kika på den här då. Kan man i Bitbucket gå in och kolla vad är det för kodförändringar som har gjorts. Ja, Joel i vårt team gjort lite saker i invoice cleaner input class. Ja, om man tycker det är okej, så kan man sätta en liten grön bock här. Man kan kommentera också. I didn't like row 5 in your code. Liksom. Ja. Just det. Men era reviews, är de helt asynkrona, eller är det någonting du hade satt dig ner tillsammans med Joel och gjort? Det brukar vara så att vi sitter asynkront. Men såklart när vi är på plats så gör vi det tillsammans också. Ja, det beror helt på vad det är för kodändring, skulle jag vilja säga. Vi vill ju hålla de här kodändringarna så små som möjligt. Speciellt när man jobbar med Kanban och vill ha ett ganska snabbt flöde. Men ibland händer det att man gör stora saker, och då brukar vi sätta oss ner lite. Just det. Då kan det till och med hända att vi gör det så kallade mobbprogrammering. Vad betyder det då? Jo, då sätter man sig ner hela teamet egentligen runt en dator. Det är en av oss får sitta och koda, och resten av oss tittar på och kommenterar och kommer med tips och förslag. Just det. Vi har några team på jobbet som väljer att jobba så flera dagar i veckan, 8-4. Just det, spännande. Ja. Vet du vad de ser för fördelar i att arbeta på det sättet? Mobbprogrammering menar du? Jag tror det. Om man är ett nytt team där man inte känner varandra så väl, så kan det vara ett ganska bra sätt att lära känna varandra. Som sätta samman gänget och göra saker ihop. Det är liksom en social aspekt av det. Sen är det ju kvalitetsmässigt så är det ju en styrka. Du har många ögon på varje steg man tar liksom när man kodar. Och mobbjobbet innebär ju även att
man gör tester samtidigt om man jobbar med testdriven utveckling då, vilket vi gör. Så man kan fånga många fel innan man ens har committat koden liksom där då. Och det är snabbare vi hittar det desto bättre. Spännande. Ja. Okej, så i Bitbucket som också har Git, det är era reporna där också misstänker jag då, eller? Ja, all vår kod lägger vi i Git. Just det. Så okej, okay, så då har det varit en review och sen så är det någon som säger att ja, men den här reviewen var okej, okay. Klicka på den lilla gröna knappen, vad händer sen då? Jo, det finns lite villkor inne i Bitbucket här. Som man kan se då. Dels är det att minst två utvecklade eller testade i teamet då har godkänt. Sen är ett villkor att det ska finnas ett godkänt bygge som är ihop med den här branschen som man har jobbat i då. Ja, som vi var väl här nyss. Vi kan, ja, kan vi faktiskt bara overview. Kan man klicka på den här så hamnar vi, ska vi se Joels Jenkinsbygge här och det senaste. Och det gick igenom. Och då kan man faktiskt kolla på vad det innebär att det går igenom också. Men vi tittar här istället. För att ett bygge ska ha räknas som godkänt så ska du ha klarat alla de här stage-delarna. Ibland ska vi bygga applikationen. Så har vi en massa automatiserade tester som kör på det som har byggts. Mm. Väldigt många sådana. Och alla de måste ha passerat godkända. Annars blir det ett failat bygge. Ja. Så då har vi ju legitimationstester i vartenda bygge vi kör och för att kunna mercha sin kod eller få den godkänt i Bitbucket. Ja, måste du ha det bygget också. Godkänt. Så Joel har en sak kvar såg vi och det är att han har en merge-konflikt i koden så måste han bara fixa den då. Sen kan han klicka merge. Ja. Och det som händer efter det är ju att det byggs och deployas automatiskt till en virtualiserad testmiljö som vi kör i Kubernetes och Docker. Ja. Där jag kan nå såklart den på en statisk URL då, men där kan jag då testa det som har merchat 5-10 minuter senare. Hur... Jag såg att det tog ungefär 5 minuter för den där testsviten att köra då. Hur många tester är det liksom som körs då och vad händer om något test misslyckas? Liksom? Ja, kan checka. Vi kan ta det här bygget så kollar vi på. Jag tror vi har upp mot 200-300 test. Som vi kör på den. Nu har vi senaste. Test result. 273 testet har vi. Jag skulle äta dem misslyckas. Då blir det ett failat bygge. Och då får vi, ibland kan ju något test faila på grund av att det är problem med någon testmiljö. Eller i någon infrastrukturdel då, i testmiljön. Då får man ju köra om bygget igen och bara se. Ja, nu kanske det funkar. Men ibland kan det ju vara att man har gjort en kodförändring som har gjort att testen inte går igenom längre. Och då får man ju ta hand om det i sin kod. Just det. Här står det ju, tog 29 minuter. Är det för hela testsviten då? Ja, ska vi se. Det var lite ovanligt. De brukar ta 4 eller 5 minuter. Ibland kan det ju bli lite hiccups när sakerna kör där på Jenkins. Men jag har försökt få dem att köra så snabbt som möjligt.
Ja, där stod det ju 4 minuter, sa jag. Men jag var inne på det, precis den där, så stod det 29 där, så jag funderade på... Ja, det gjorde jag. Ja, det måste vara fel. Ja, just det. Uppföljningsfrågan då. Jag tänker, var det Joel, han hette, som hade gjort den där? Ja. Men då har inte han kört testerna hos sig innan han gör den här committen. Eller den här merge requesten, eller vad det nu är för någonting som han gör. Jo, det gör vi. Om vi backar ett steg så har han, gjort det innan. Vi kollar på kanbanboarden igen. Innan han la upp den här pull requesten, som är jättebra, du lägger upp en pull request för att få din kod granskad och mergad. Då har han jobbat med den in development i en kodbransch. Och innan han lägger upp sin pull request, då vill han nog såklart ha fått alla tester genomkörda och lyckade på sin maskin först. Just det. Så han har en testmiljö egentligen på sin maskin också som han arbetar mot. Ja, det har han. Just det. Och det, vi blickar tillbaka på den här bilden som jag hade. Där vi har en serviceorienterad arkitektur med en himla massa services. Så är det ibland en utmaning för utvecklaren att sätta upp saker lokalt och kunna få det att funka då. Men det är ändå viktigt att vi gör det. För då har man ju en kvalitetskoll även innan pull requesten kommer upp. Ja. Okej, så lokal testning och sen få hela bygget att fungera med den, med de testerna på servern, och sen så en review, och sen kommer du in. Så där var vi ju någonstans, va? Visst var det så? Ja. Det gäller alltså det rent faktiska att testa då, en feature. Då kommer jag in där, men såklart är jag ju med och jobbar tidigare i processen också. Ja. Och då, nu kan vi vara inne en typisk dag för mig då, och då kan det vara att okej, vi ska börja jobba med en issue här borta då. Då kan det bli att jag får uppgiften att skriva testerna till den här uppgiften. Oftast vill vi jobba testdrivet. Då kan det bli att jag ser till att spesa testerna. Ibland att jag kodar automatiserade tester för det. Det beror lite på vad det är. Men först måste vi kanske ha någonting spesat. Nu går vi lite baklänges för att kolla på vad som hände innan test. Men det är ändå viktigt. Som testare bör man vara med tidigt i utvecklingsprocessen och fånga upp fel i den där. När det gäller kravhanteringen till exempel. Då. Ja. När vi jobbar med den här lagerprodukten då, så... Du ser hur mycket tid du har vi all. Alltså jag tycker att det här är spot on. Så att okay. För mig gör det ingenting. Jag tänker att om en 10 minuter så tar vi en paus. Men det handlar lite om hur länge vi får ha dig också, Lars. För jag i alla fall är intresserad av vad du berättar här. Jag tycker det är jättespännande. Ja, jag har ingen grej. Studenter i rummet här nickar i alla fall. Okej, super. Ja, då kör vi på det. Vi backar lite då och tittar på kravhanteringen som vi hade i vårt lagerprojekt. Ja, men det är Confluence som också är en del av samma företag som utvecklar Jira och Bitbucket. Som är ett dokumentationssystem, eller man kan använda det till lite vad man vill, intranät eller dokumentation. Är vi typiskt då dokumenterat våra krav för den här lagerprodukten. Vi kollar där lite kanske. Olof, som då var vår produktägare på den tiden, dokumenterade lite krav här då. Funktionella krav, han gjorde någon liten mock-up på hur det ska se ut och lite spårbarhetshantering. Hade ett krav som vi skulle utveckla i en Jira som man hade skrivit där då. Den är stängd och färdig, så vi kan kolla på den.
Då har han skrivit den här i sin tur. I want to be able to select a stock point in the invoice table. En lite så här agilt story-format. Mm. Och typiskt när jag fick den här uppgiften som testade. Det här var ju innan utvecklaren fick uppgiften att koda något. Nu skulle vi göra några tester för detta då. Så själva storyn är för att kunna välja ett lagerställe och leverera lagerprodukter ska jag som fakturaanvändare kunna välja en lager, ett lagerställe i fakturatabellen. Mm. Ja, okej. Okay. Då spesade jag de här testscenarierna i ett BDD-style-format. Mm. De är, har ni tagit upp det? Vill du säga vad BDD betyder då? Ja, BDD är ju Behavioral Driven Development. Mm. Och det här given, when och then formatet är så kallat Gherkin-språk. Mm. Som man använder nästan uteslutande i BDD. Ja, och det är att man beskriver ett beteende. Här då. Givet att något är på ett visst sätt, när jag gör X så ska Y hända. Mm. Ja, Y är liksom beteendet. Alltså. Ja. Man kan använda sig av datatabeller för att testa många olika saker samtidigt i ett enda scenario här. Då. Mm, just det. Ja, så det är ganska kraftfullt. Mm. Och det här är ju liksom kravdelen av själva testet. BDD går ju mycket ut på att skriva kraven först. Och att produktägaren eller den som ansvarar för kraven själva kan skriva ett sånt här exekverbart krav. Mm. För det här kravet ska vi sedan kunna köra med testkod och se att vi uppfyller det. Just det. Ja. Utifrån den koden eller utifrån det här kravet som är skrivet här nu då, vad händer med det liksom för att det ska bli ett test? För du sa ju då att det uppfyller en viss syntax. Yes. Där då. Vad är det som händer egentligen med den här textbiten här för att det här ska bli liksom ett exekverande test sen? Ja, det som händer härnäst då, det blir att antingen jag eller en av utvecklarna i teamet när vi på lite vad man har sina skills någonstans. I det här fallet så var det en av utvecklarna i teamet som fick uppgift att göra testkoden för de här. Mm. Då kan vi backa tillbaka. Det här är ganska länge sedan, 2016. Mm. Just det. Vi har hållit på ett tag. Då kan vi backa och se hur testerna såg ut, eller testkoden såg ut för de här testerna. Jag tror att vi skulle hitta de här faktiskt. Henrik Lundahl har gjort någonting där. Jag har inte rädd. Jag tror vi hoppar den vägen. Vi kan hoppa in i IntelliJ här istället. Mm. När vi har de här sakerna. I det fallet jag visade då var det utvecklat ett test i JBehave. Mm. Som är ett ramverk för att exekvera GDD-tester i Java. Men jag kan visa istället här då. Vi har också tester skrivna med Cucumber som ramverk. Just det. Och de här ser ju också ut att vara BDD eller har ju i alla fall det given och when till den. Jajamän. Så när jag skriver det här då så kan jag i bakgrunden under det så man kan flytta den lite. Given, vi tar den här stället, den här asked to, det är ju ett annat testcase då ska man kunna gå in och skapa en faktura. Mm. Så vill man ha tre stycken feta ostar, är väl vi brukar tycka är kul att ha. Mm. Och då skriver vi testkod för det. Ja, man kan annotera med en given där då. Mm. Så om testlandverket när jag exekverar
hittar den där textraden i ett spesat test. Och det gör den ju där då. Mm. Då kommer den exekvera den här koden. Just det. Så egentligen den har jag abstraherat bort i ett annat teststeg. Där säger de då, det är liksom principen där. Mm. Men i stort sett så till de här till den här texttestet så skapar man exekverbar kod egentligen som sen körs. Ja, Det betyder ju att ni bygger upp någon form av språk av olika saker ni kan säga egentligen i det här språket också. Så, det gör vi. Och då misstänker jag att det blir lättare då att skriva nästa scenario då som kanske då återanvänder något av de här. Det stämmer bra. Jag tror vi kan bara hoppa till nästa test så ser ni att jag kör exakt samma språk där. Då. Mm. Jag skulle kunna variera det och sagt att där vill jag ha 5 stycken istället. Mm. Men allt det andra är ju statiskt. Jag vill fortfarande kunna använda samma annotering här. Då. Mm. Ja, så det är kraftfullt. Just det, det är ju spännande. För det är ju, det är ju väldigt häftigt just den där delen att någon som inte kan skriva Java-koden här kan ändå skriva tester som omvandlas till Java-kod, eller? Ja, precis. Det är väl det som man försöker sälja, the selling point med BDD, att man eliminerar ett helt steg egentligen om produktägaren egentligen skulle skriva sina krav direkt i det här Garking-formatet. Mm. Då har man det dokumenterat på en och samma gång också. Och det kan bli exekverbart. Mm. Ja, vi hade lite problem med att faktiskt få vår produktägare att skriva sina krav direkt i Garking-formatet. Man gör inte sådana saker i en handvändning liksom. Och ändra folks arbetssätt på det sättet. Men det är väl det man försöker i alla fall med BDD. Mm. Men har det kommit till det nu då, så att säga? Om det var svårt att få produktägarna att komma dit. Är ni där idag eller sitter du och skriver de testerna utifrån vad produktägaren berättar för dig? Ja, just nu 2021 så skriver vi inte så många sådana här för tillfället. Men tyvärr så kom vi inte riktigt så långt. Nej. Det blev att jag skrev Garking-testerna eller någon annan i teamet. Just det. Mm. Ja. Men det har ju mycket med att ens utvecklingsprocess blir mogen och att hela organisationen man jobbar i är villig att jobba agilt och förändra på sig. Mm. Hur mycket får ni välja era verktyg liksom i Team Alien? När jag började på Fortnox så tyckte det var lite dåligt att det inte fanns några direktiv på vilka verktyg vi skulle få använda. Mm. Men det är egentligen ganska fritt för teamen att själva välja verktyg för att lösa det problemet de har. Och så är det fortfarande. Mm. Det enda som det dikteras ju lite av att det finns redan ramverk för testning till exempel som det bara vore dumt och inte återanvända. Så det har vi faktiskt gjort ganska mycket. Just det. Så det är mer den vägen jag har tagit. Ja, man skriver testkod i alla fall. Och innan vi tar lite paus då kan vi köra det här testet och se vad som händer. Våra kodrepos byggs också med Maven. Och det är liksom en projektstruktur för ditt projekt, så att säga. Mm. Jag kan tala om för Maven att jag vill köra testdelen i vårt projekt i mitt Cucumber F3 Maven-projekt. Mm. Och då har annoterat det här scenario nummer 3 med temp. Då talar jag om för Cucumber att jag vill köra bara scenarion med den annoteringen. Just det. Så då kör vi det.
bygger en Maven. Ska väl Chrome öppnas här förhoppningsvis. Ja. Sen har de där blaffan lite iväg. Nu loggar den in i Fortnox. Testet. Går in i kundfakturadelen. Valde en kund lite snabbt. En feta host valdes väldigt snabbt där man inne knappt ser det. Och det spalades. Mm. Just det. Det blev successful där. Mm. Coolt. Så de, ja, de testarna går egentligen genom automatiserat genom ert gränssnitt egentligen. Så ni kör hela liksom end-to-end egentligen. Ja, ja det gör vi. Vi har även unit-tester på vissa delar, men det är egentligen de här grejerna vi kör kodtäckningsprocent med. Det ska finnas sådana här tester som i sin tur snuddar vi det mesta av klasserna. Mm. Ja. Spännande. Och jag tänker så, okay, att vi tar en kvarts paus och hämtar lite kaffe och sånt där. Och sen tänker jag att vi kör lite frågestund. Eller Lars, har du någon sån här del som du känner det här måste jag visa mer? Nej, det är lite mer att ni bara frågar lite vad man typiskt gör. Eller? Och då tänker jag att då smittar jag och hämtar en kopp kaffe och vi ställer lite frågor till Lars. Jag tänker att jag pausar inspelningen så att tar det upp. Och förra gången så pratade vi om enhetstester och hur man skriver dem och de olika delarna av testerna. Att vi behöver ha in data, vi behöver ha något förväntat, någonting som händer. Och sen så kör vi ju någon form av koddel och sen så tar vi ett beslut utifrån om det är rätt eller fel helt enkelt, som är en jämförelse mellan actual och förväntat. Och jag vet inte om ni tänkte på det när han visade upp sina BDD-tester där då, att egentligen så är det ju i stort sett det, fast de här BDD-testerna är ju end-to-end, det vill säga att vi kör hela programmet. Ja, vi pratade också om testautomation och hur viktigt det är att, ja, att egentligen målen för våra tester är att vi ska kunna få både controllability och observability. Det är det som ger testbarhet. Så pratade vi om testautomationen, att vi vill använda testerna som exekverbar specifikation, och det var ju väldigt fint att det var ju liksom en av anledningarna till att man ville skriva i BDD-form sina tester också då, för då får man verkligen en exekverbar specifikation och att de går de här, låt säga det extra steget och ha det här textsteget som sedan översätts till eller end-to-end-tester. Målet att precis peka, att ett test precis pekar på en bit av koden som felet ligger i. Det får man ju inte om man kör jättemycket kod. Och så kör vi hela programmet och har ett end-to-end-test, så är det ju någonstans i det programmet. Och går det sönder någonstans så vet vi kanske inte exakt var det är för någonstans. Men den loggningen som han pratade om också, där programmet under tiden spottar ut sig alla fel till en logg som gör att vi kan felsöka sen. Och tittade vi i de här loggarna, de kanske snurrade förbi där, så kunde man ju också se vad är det som har hänt i vilken ordning. Och det är ju också för att kunna peka på felet så att vi kan starta en felsökning och komma igång med det. Så vi pratade om testautomation med snabb regressionstestning. Och då var det ju roligt att se där också att ja, men ibland tar det ganska lång tid för dem att köra alla de här testerna. Och de enhetstesterna som, eller de end-to-end-testerna som kördes där, då var det ju en webbläsare som animerades eller som instrumenterades för att kunna göra olika saker. Så det kördes ju skript där som klickade runt och fyllde i fält och så. Och det är klart att sådana saker tar tid. En av anledningarna till att det tar tid är att han inte körde headless. Det vill säga att det verkligen var ett fönster som öppnades. Och det, alltså att visa upp någonting och starta fönster och sånt där kan ju ta tid.
Och ju snabbare att köra testerna går, desto oftare vill vi göra det. Det var därför jag reagerade lite på att det tog ganska lång tid där, något av de här 30 minuter hade jag ju känt som utvecklare i alla fall. Då vill jag liksom gå och ta en kaffe under tiden eller jobba vidare på ett problem. Jag föredrar ju att testarna går verkligen så 10 sekunder så där hade man velat att det ska ta. För tar det bara så kort tid så blir jag ju knappt avbruten i mitt arbetsflöde där när jag arbetar. Och så såg vi också att de också strävade efter hög code coverage och hade också satt att ett bygge misslyckas ifall du inte har hög code coverage. Och jag tror att vi pratade om svårtestad kod sist också. Och jag tror vi kom till dependency injection också, så kom vi till mocking. Och just det. Så mockning visade sig, när jag pratade om den svårtestade koden, vara lösning på väldigt mycket av den av de problemen som dök upp här då. Och hard to test code, där hade vi ett gäng med olika problem, som till exempel att vi har beroenden. Hade vi beroende till databaser, eller som han visade upp här, till en fönsterhanterare då, eller att det verkligen måste komma upp webbsidor, så slöar det ner saker och ting. Kan vi då abstrahera bort de delarna och byta ut dem mot någon form av låtsasdatabaser eller låtsasfönster, så kan vi ju snabba upp testningen. Och liknande problem har vi när vi har jobbiga beroenden som också skapar, alltså där vi inte kan veta vad beroendet kommer svara med. Till exempel om vi har någonting som är tidsberoende, att någonting bara händer på söndagar eller någonting sånt där, så är det svårt att testa det i verkligheten. Om vi inte kan under testet byta ut den här lilla delen då, som, så att vi låtsas att det är en söndag. Och det kan vi såklart byta ut med hjälp av mockning. Så det är ju liksom en av huvudsyftena med mockning. Den andra biten med mockning, eller det som mockbibliotek erbjuder, är att kunna testa beteenden. Och när vi har tittat på enhetstester tidigare, så har det i stort sett varit att vi anropar en metod, vi tar emot ett returvärde från den här metoden, och sen så jämför vi returvärdet med ett förväntat returvärde. Det är ju liksom den vanliga assert-metoden. Men mockbiblioteken gör det möjligt för oss att inte bara testa på det sättet, utan faktiskt testa att någonting speciellt har hänt. Och här har vi bara ett Mockito-exempel. Och Mockito är ett ramverk för Java för att få med mockning. Och det är ju säkert någon gammal version av detta som är här. Vad vi kan se i den här första delen här, i den här setup-metoden, som för övrigt är en metod som körs före varje enhetstest i den här versionen av JUnit. Där så skapar jag då ett mockobjekt. Och vad jag gör då, det är att den klassen som jag vill testa, den heter Roll Dice Game. Och det är någon form av tärningsspel. Och då är det så att jag har ett besvärligt beroende till en vy, det vill säga som kanske ritar ut spelet. Och eftersom jag inte vill testa vyn i det här fallet, utan jag vill testa spelreglerna då, så mockar jag vyn. Och sen så när jag skapar mitt dice game, så skjuter jag in då mitt dependency injection, den här view-mocken. Så att i vanliga fallet när spelet körs, då kommer det ju en instans av roll dice view som matas in. Men nu är det ju testfallet, och då vill jag inte ha det beroendet. Så jag dependency injectar en mock istället. Det finns även något som kallas för spy, men vi tittar inte på det här just nu. Sedan så kommer ju den här delen som är en konfigurering av hur mitt mockobjekt ska agera när mitt system under testobjekt kommer prata med sitt beroende då. Så att när den pratar då med viewmocken här, så finns det en metod i beroendet som heter user wants to quit. Och det som är spännande här nu är att jag kan konfigurera hur mocken kommer svara vid ett visst anrop. Så det är egentligen då säger jag då att när user wants to quit anropas,
så det kommer den returnera true. Och jag vill ju egentligen inte sitta och vänta på att en användare klickar någon speciell stans i programmet och så där, eller jag vill inte hålla på med det, utan allt det där är liksom bortabstraherat. Så att viewmocken, eller själva mockobjektet i det här fallet, den är liksom en väldigt blank, så den har inget eget beteende i sig. Och det gör ju då att jag kan skapa beteendet i varje test, så att jag kan skriva då saker som den här raden. Det finns ju mera komplicerade sätt att konfigurera sådana här mockobjekt på i Mockito i alla fall. Där du kan säga att första gången user wants to quit anropas så returnerar true, andra gången så returnerar falskt, tredje gången kommer vi returnera någonting annat. Liksom. Vi kan också säga att en viss metod ska först ska anropas före en annan och så vidare. Och sedan så, precis som i ett vanligt enhetstest, så exercise the sut, det vill säga att jag kör själva koden som jag testar. Och det skiljer sig egentligen inte åt. Men sen kommer ingen assert här, utan det jag vill testa här nu, det är inte att min menu round kommer returnera någonting. För i den här run menu round så finns det ju typ en while loop och sådana grejer. Och den returnerar aldrig någonting, utan den kommer ju bara avslutas när spelet är slut eller så. Så istället så vill jag testa att om man klickar på eller säger att man vill avsluta spelet, då ska vi inte visa bet message då, du vill säga att någon form av meddelande som är hur mycket pengar eller hur mycket vill du spela för liksom, i nästa runda av spelet. Så väljer man att avsluta spelet så startar det egentligen inget spel. Det är egentligen vad det här testet säger. Och då finns det någon del i Mockito som heter verify, och då kan jag säga att på viewmock-objektet så ska show bet message aldrig anropas. Nu är det här lite skum syntax som man måste kunna Mockito för att kunna just den här syntaxen. Men den här typen av funktionalitet kan man förvänta sig i ett mockramverk. I vissa fall så finns den här typen av funktionalitet direkt i enhetstestningsramverken, så att mockramverket och enhetstestningsramverket är sammanslaget. Men det kan ju också vara annan typ av funktionalitet vi är ute efter, till exempel att vi vill att en viss metod ska anropas före en annan metod, eller att en viss metod ska anropas ett visst antal gånger. Så vi kan väldigt tydligt spesa egentligen hur beteendet är inuti en metod. De som gillar mockning, som jag till exempel, jag gillar mockning, jag tycker det här är ett bra sätt att skriva på, de kan utnyttja då mockramverken för att testa beteenden, till exempel att vi har ett protokoll som HTTP-protokollet till exempel, så okej, vi måste ha en header före en body, och då kan vi liksom, okej, om vi vill få en få just precis det beteendet, så kan vi mocka det. De som inte gillar mockning, vilket är en annan skolning av testare, de tycker att genom att tydligt spesa vad som händer inuti en metod, så tappar vi den här abstraktionen, det vill säga att det är hemligt vad som finns inuti metoden. Och tänker ni, det här testet som jag har skrivit här, det förutsätter att det måste finnas en show bet message metod, och det förutsätter att det måste finnas en user wants to quit metod i den här koden. Det vill säga att om vi använder vokabulären från den första föreläsningen, så mockad kod är så kallad white box testing. Det vill säga att vi skriver tester med kännedom om hur koden ser ut på insidan av vårt testobjekt, det som vi vill testa. Och när vi känner till hur det fungerar på insidan, då binder vi också ihop oss med det. Vi skapar oss beroende från testerna in i koden. Vilket i sin tur betyder att ändras koden, så måste också testerna ändras oftare. Så det finns en rörelse inom testning där man vill ha mera, alltså mera avstånd mellan testerna och koden. Och ett sätt att göra det på, det är ju att arbeta med sådana här end-to-end-tester. Så att jag vill testa bara koden genom dess interface. Och
om jag tolkar de intervjuer jag gjort de senaste 2 åren och de gästföreläsningar som jag har haft och även den här, så är det här som är på mode just nu. Att det är så man vill arbeta testdrivet, det vill säga man skriver end-to-end-tester och inte så mycket enhetstester. Så. Men det kan ju skilja sig åt mellan arbetslag och vad man finner värdefullt. Ja. Just det. Kvalitet på tester. Och vi såg i gästföreläsningen då att de tittade på hur mycket coverage hade de. Och de hade satt någon form av minimi coverage. Att okej, men de måste minst vara så här mycket coverage för att vårt bygge ska gå igenom. Och coverage är ju stort sett att vi under tiden vi kör testerna så har vi instrumenterat koden på ett sånt sätt så att vi vet vilken kod som har exekverats när ett test har körts. Och jag vet inte om ni hann se det när han bläddrade lite mellan de här olika, men de hade olika typer av coverage. Och vi kommer gå igenom ett par stycken i en senare föreläsning. Men exempelvis så kanske vi vill inte bara räkna på om en rad har körts, utan även hur många gånger den har körts. Och vi kan ha en lättare form av coverage som i stort sett säger, har den här funktionen överhuvudtaget körts i något test? Och då säger vi att den funktionen är covered. Eller så kan vi säga så här, varje kodrad måste köras i det här testet. Eller så kan man säga att om vi har en if-sats till exempel i testet, så måste vi ha gått in i if-satsen, och vi måste ha inte gått in i if-satsen för att if-satsen ska räknas som covered. Då. Vi kan också mäta kvaliteten på testerna med hjälp av mutationstestning. Och det är lite grann har ni då när ni har arbetat i CS-Quiz då och jobbat med de typer av mina tester av era tester är en form av mutationstestning, kan man säga. Eller jag har inspirerats från mutationstestning när jag skrev de här. Och i stort sett fungerar mutationstestning så att om vi har en fungerande version av programmet, så ska det är någon som har en mic igång, tror jag. Om vi har en fungerande version av programmet, så ska era tester gå igenom och släppa förbi den. Det vill säga att de ska säga att den här passerar alla tester eftersom det är en fungerande version. Men har man en felaktig version av programmet, så ska testerna hitta och säga att det här är en felaktig version av programmet. Och så fungerade ju CS-Quiz. Där hade jag en korrekt version av implementationen av programmet som vi testar. Och sen hade jag ett gäng med felaktiga versioner. Och ert uppdrag var ju att hitta buggarna i de här felaktiga versionerna. Mutationstestning gör ungefär detta. Så att vi tar och tittar på den koden som ni har skrivit. Och sen så förstör vi den på olika sätt med hjälp av mutationsoperationer. Så exempelvis om du har en if-sats i den här, så ersätter vi det som står det står if i lika med 7 eller någonting sånt där. Så ersätter vi lika med tecknet där med kanske större än eller någonting sånt där, eller större eller lika med. Och så ser vi, och då får vi en så kallad mutant, det vill säga en version av programmet som inte är korrekt. Och så ser vi om det finns något test som stoppar den här mutationen. Det man kallar det för kill the mutants då. Det vill säga att om något test inte släpper igenom den här, så är mutationen hittad eller dödad. Och det är ju då bättre än om man inte hittar mutationen. Mutationstestning har ett inbyggt problem. Som är att vi kan få, när vi manipulerar kod. Låt säga att vi har en annan mutationsoperation som är att vi plockar bort en kodrad. Det borde ju då förstöra koden. Så låt säga att tar jag bort if-satsen, så har jag ju en helt annan kod. Så det är ju en bra mutationskod. Men om den kodraden som plockades bort är ett
en sidoeffekt som inte har spelat någon större roll. Till exempel att vi har skrivit systemout.println där. Och allt vi skriver ut är någon form av debug-utskrift. Eller console.log. Då, was here eller någonting sånt där som vi vill. Under utvecklingen så har vi letat efter det. Så egentligen så mutanten är ingen riktig, alltså är inte en felaktig version av programmet längre. Utan det är en korrekt version. Då har vi en ekvivalent implementation. Och den ekvivalenta implementationen kan ju inte då hittas av era tester. Om vi nu inte har ett test för system out. Och att det faktiskt är en funktionalitet som vi måste ha i vårt program. Så. Och det där kan ju inträffa på, alltså, av många olika anledningar. Så mutationstestning är ett sätt att testa ens tester ifall de fångar in dåliga versioner av programmet helt enkelt. Så då kör man ett gäng med sådana här mutationsoperatorer. Kanske 30 olika sådana varianter som förstör koden på lite olika sätt. Kanske byter ut en siffra någonstans i, om den har några konstanter eller tar bort kodrader eller ersätter ett funktionsanrop med ett annat funktionsanrop eller liknande. Och sen så får du en mutation score som i stort sett är hur många av de mutationerna som vi skapade, hur många av dem hittade testerna och kunde stoppa så att säga. Sen finns det även någonting som kallas för checked coverage. Och checked coverage är en lite mer avancerad form av coverage kan man säga. Det är nämligen så att om vi nu tänker på vanlig line coverage som i stort sett innebär att vi räknar en rad som körd av test, eller vi räknar en rad som testad ifall den har körts någonstans av något test. Och det kan ju vara så då att låt säga att vi anropar någon form av max-metod som tar en array med integers eller någonting sånt där och returnerar det högsta av de här. Låt säga att det är vår system under test. Och bara jag har ett enda test som kör den här metoden så kommer ju den räknas som covered. Men låt säga att inuti den här max-metoden så har jag en sidoeffekt som också skriver till konsolen. Så, skriver den till konsolen så är det den raden alltså gör kanske egentligen inte någonting för funktionaliteten i den här. Den kommer inte påverka resultatet av testet. Det vill säga att om jag har en assert som tittar att liksom den trea som var det högsta värdet och att det verkligen är en trea som kommer ut, så kommer inte den här system out eller console log påverka den alls. Det vill säga att den här console log raden då, den här sidoeffekten i max-metoden, den kommer aldrig påverka assertens värde. Den är därför inte heller testad enligt det här testet. Om vi nu bara testar utdatat eller returvärdet ur den här. Utan bara de raderna i metoden som faktiskt påverkade att max-metoden returnerar någonting borde ju räknas som testade. Till exempel då de kodraderna som, ja, men om man nu sorterar värdena i den här arrayen eller hur man nu tar reda på vilket som är störst. Eller de raderna i for-loopen som går igenom arrayen och håller reda på vilket det högsta värdet vi hittat hittills är. Så checked coverage är egentligen ett sätt att ta reda på detta. Och då använder man något som kallas för dynamic slicing. Det är en ganska avancerad teknik där vi tittar på vilka kodrader har påverkat andra kodrader. Och på det sättet så utgår man från assertsen och så arbetar man sig bakåt genom programmet. Och försöker ta reda på egentligen vilka rader kod har egentligen påverkat att vi fick ett visst testresultat. Ja. Kör man code coverage mätningen, ni har redan sett i hans slides, men så här såg det ut med någon version av JUnit för några år sedan.
då kunde vi se till exempel att den gröna raden här, den har exekverats i något test, den räknas alltså som covered, medan den röda raden i metoden is okay har då inte körts, och då har vi rödmarkerat den, eller testramverket har rödmarkerat den när jag har kört det här kört de här testerna med coverage inställt. Vi kan också få någon form av överblick över våra klasser. Här hade jag något sudoku-projekt som jag har skrivit, och då kan vi se att den sortens coverage som jag har mätt heter statement coverage, är alltså vilka, i stort sett vilka kodrader eller vilka operationer som kodraderna resulterar i som har exekverats i något test. Och där kan vi se då att den här is okay-metoden, den är inte covered helt enkelt. Så. Utifrån, ja, det är ju stort sett en överblick av vad de här testramverken ger, eller de enkla testramverken för enhetstestning i alla fall. Det sättet som vi förordar att testa på, och det som jag vill förbereda er på i den arbetsmarknad som vi har sett här på Fortnox till exempel, det kallar jag för agil testning. Och agil testning är en reaktion på hur världen var innan det. Och tittar man på världen innan agil testning, så var det i stort sett så att okay, men vi hade massa krav. Och de här kraven behövde vi testa. Men vi testade de här kraven först efter vi hade skapat en implementation. Så vi hade liksom, okay, vi arbetar med krav först, och sen så när vi har en implementation så börjar vi testa den helt enkelt. Och så hade man ofta i organisationen så separata arbetslag för programmerare eller utvecklare och testare. Och det betyder att programmerarna skapade en implementation, och sen så fick testarna den här implementationen, och så gjorde testarna sitt jobb på implementationen. Och det betydde att testarna hittade programmerarnas felaktigheter liksom. Och det där skapade ju inte så trevligt arbetslagskänsla direkt, eftersom det var separata arbetslag. Och det här kan ju skilja sig åt, det är en ganska generaliserad bild som jag vill visa upp. Men problematiken när man liksom delar upp sig på det sättet, det är att om jag då som testare berättar att ni som programmerare gör fel, så blir det som en konflikt. Och jag tänker i intervjun och gästföreläsningen här innan, så är det ganska tydligt att det där är inte någonting som de hade där, utan han arbetade tillsammans med utvecklarna i samma arbetslag. Det här får i alla fall resultatet om man har separata lag och inte arbetar på det sätt som har förevisat där, att det tar lång tid helt enkelt. Man får de här ställtiderna. Det kan ta väldigt lång tid att en programmerare får feedback tillbaka att den har gjort fel på något sätt, vilket tar att det tar väldigt lång tid att fixa de felen. Och det innebär ju att ska jag regressionstesta och testa om någonting, så tar det också väldigt lång tid. Och man skrev ju både automatiska och körde manuella tester då, men i och med att man inte hade ett fokus på de automatiska testerna, så kanske det orsakar att testningen i sig tar extra lång tid. Så det som vi har sett ett exempel på nu på förmiddagen här, det är vad jag kallar en agil testprocess. Vi har fortfarande krav som leder till tester. De skrev sina krav då eventuellt som exekverbara, en exekverbar specifikation till och med. Vi arbetar med testning före och under implementationen och efter implementationen. Vi testar helt enkelt hela tiden. Programmerare och testare arbetar tillsammans i ett enda arbetslag. Man gör i stort sett ingen skillnad på en programmerare och testare, för en programmerare behöver testa och en testare behöver programmera. Det kan ju såklart skiljas åt på liksom, generellt, om man liksom tittar över hela arbetsmarknaden, så finns det ju säkert företag som har specialiserade testare som bara jobbar med det, men
Men i den agila formen av testning i alla fall, så vill man få folk att vara mycket, mycket tajtare med varandra. Och ett sätt att vara tajtare, det är att vi gör samma sak i alla fall. Vi eftersträvar att kunna snabbt få feedback och kunna rätta saker och ting. Och därför skapar vi processer som ska snabbt kunna köra tester, och vi ska få feedback från testerna. Så vi vill egentligen få ner körtiden på testerna till sekunder. Så fort tiden börjar dra iväg, så fort det börjar bli jobbigt att köra våra tester, så kommer vi vilja köra dem mer sällan. Och målet är att vi ska köra dem så ofta som möjligt, för att vi ska då snabbt kunna hitta felen. Vi eftersträvar snabb rekursionstestning, vilket betyder att vi måste fokusera på automation. Så. Testdriven utveckling, som vi också hörde honom nämna. Och jag har gjort ett par stycken, eller två stycken videos som handlar om testdriven utveckling, som finns på kurshemsidan. Som jag tänker att ni bör ha tittat på dem där jag förvisar detta. Så den här delen är mer liksom föreläsningsdelen och varför gör man på detta sättet. Så testdriven utveckling kom liksom som en reaktion på den här icke-agila testningen som fanns innan. Man insåg att när man skrev tester efter att vi hade en implementation, så blev det väldigt svårt att skriva de testerna. För koden var inte skriven för att kunna testas. Vi hade till exempel en hel del av de svårtestade problemen i koden. Och komplex kod och statisk kod och fel typ av felhantering och så vidare. Beroenden och sånt där som är inbyggda, som är svåra att byta ut. Allt det där kommer i stort sett för att vi inte har förberett vår kod för att kunna testas. Skriver vi koden rätt från början, när man skriver vi koden så att den är förberedd för att testa, eller skriver vi ett test till och med testet före koden, så blir den automatiskt lätt att testa, för att vi ser till att det blir så. Så vi skriver ett test innan vi skriver ens implementationen. Testdriven utveckling är kanske alltså det är en lågnivå mjukvaruutvecklingsprocess med mikrocykler, kan man säga. Så det är inte så att det här ersätter en högnivå utvecklingsprocess som en agil utvecklingsmetod. Utan det här är ju någonting som vi gör, som vi jobbar i varje minut, eller vad man ska säga, om man nu räknar. Det är så. När man jobbar med testdriven utveckling, så är det ganska mycket design av hur koden ska fungera som vi håller på med. Det vill säga att vi skriver egentligen inte bara tester, utan vi designar hur koden är tänkt att fungera. Och i den här kursen för några år sedan, så var det så att testdriven utveckling var på väg ut. Det alltså hade kommit liksom som en lysande stjärna på himlen, och sen så hade man tröttnat på det eller aldrig tagit upp det egentligen i industrin. Men nu, och vad vi har sett här innan, så är testdriven utveckling starkt på väg tillbaka inom industrin. Vilket är jättekul, eftersom jag har haft med i undervisning under ganska många år. Anledningen till att jag har haft med det i undervisning, fast det har varit på väg bort ur industrin, är inte att jag har sett in i framtiden. Utan för att jag tycker att när man arbetar testdrivet, så lär man sig väldigt, väldigt tydligt att använda ramverken, för att man är tvungen att förstå hur de här ramverken fungerar. Man skriver minimalistiska tester som ger väldigt bra coverage, det vill säga att vi får den här testkvaliteten. Och man lär sig skriva testbar kod. Det är liksom de stora anledningarna för mig. Men jag skulle vilja lägga till i år då kanske, att det här börjar bli de facto standard i industrin. Sen ska man väl säga att den lågnivå test first som jag undervisar här, det utgår egentligen från den boken som också är en del av kurslitteraturen. Och den är i stort sett låg nivå. Alltså jag skriver ett test, ett enhetstest till en metod. Och sen skriver jag metoden
och så vidare som jag strax ska förevisa. Medan det som verkar accepteras i industrin nu, det är mer att vi skriver ett end-to-end-test, alltså ett test av hela systemet, testdrivet först, innan vi börjar implementera den delen av systemet. Så det särskiljer sig lite ifrån varandra på det sättet. Men eftersom man fortfarande får möjlighet att skriva testbar kod, och vad jag anser är bättre kod, mer clean code om man nu har läst den boken, så finns det kvar. Man har undersökt testdriven utveckling, och vad man har kommit fram till i stort sett är att det tar längre tid att skriva tester först, i alla fall i de undersökningarna som fanns här. Jag tror jag faktiskt har sett sen det här, sett exempel på där det inte har tagit så lång tid, och det kanske skulle kunna vara så att det är den här switchen till end-to-end-tester som gör att det inte har tagit längre tid. Det är svårt dock att mäta tid. Vi kan se i den här Microsoft-undersökningen, IBM och Microsoft, så tittade de på och jämförde TDD-teams med andra teams, och då tyckte de att det tog 15-35% längre att få fram kod för det här. Men det är frågan också vad de har mätt egentligen, om de har tittat på hela livscykeln för ett projekt eller om de bara tittat på att ta fram en viss funktionalitet. För det är ju klart att ska du skriva enhetstester till varje metod i den här funktionaliteten, att det tar mycket längre tid att skriva den funktionaliteten också, för det är mer kod du skriver. Men man har också gjort undersökningar, och för att ge en mer rättvisande bild än den här sliden ska vi säga att de här undersökningarna har visat lite olika resultat här. Men buggdensiteten, vad det nu betyder, alltså mängden buggar i koden, om man nu arbetar med TDD, minskar med 40-90% enligt den här. Vilket är ju ganska avsevärt. Jag har också sett undersökningar som säger att arbetar du med code reviews så är det bättre än att skriva tester. Så kombinationen av code reviews och tester är nog någonting. Ja, det är ju precis det vi såg här nu på förmiddagen också. Ja. Testdriven utveckling och det sättet som laboration 1.2 kommer lära ut detta är tre stycken faser. Rött, grönt och refactor-fasen. Och den röda fasen är i stort sett så här. Innan du ens skriver någon kod i ditt system, alltså ditt program eller din app eller någonting sånt där, så skriver du ett test för den första koden du tänker skriva där. Sen så kör du dina tester. Och här är det viktigt, det nya testet du har lagt till, det ska faila. Det ska alltså visa att den här koden inte ännu finns. Och det gör det genom att faila. Har du inte nått rött då, det är det här som är det röda, att ett test misslyckas så att säga, då har du inte passerat rött. Du får alltså inte lägga till ett test som lyckas enligt den här metodologin. Det vill säga att vi kan inte i efterhand lägga till ett test enligt den här versionen av väldigt, låt oss kalla den anal version av TDD, om funktionaliteten redan finns. För finns funktionaliteten och den är korrekt, så kan du inte lägga till ett test, för det kommer inte faila helt enkelt. Men lägger du till ett test och det failar, så är det ju ett tecken på att koden där nu saknar någon egenskap. Och det är ju den egenskapen du ska lägga till. Sen steg 3, make a little change. Och då gör vi alltså en liten ändring i koden. Så liten som möjligt, men som får testet att det nya testet och de gamla testerna som vi har att lyckas allihopa. Och det här får man fuska. Här får man alltså, om jag nu säger att testet säger att den metoden ska returnera falskt. Så enklaste implementationen, det är ju att om jag nu skriver en ny metod, att jag bara skriver return false i den. Det är helt okej att göra det. Så kör vi testerna och så får vi dem alla att lyckas då, eftersom vi returnerar falskt och testet förväntas att vi ska returnera falskt. Vad jag gör sen, det är att jag ska kolla igenom mina tester och kolla igenom min kod. Är det någonting här nu jag kan förbättra för att få en högre kvalitet i min kod? Till exempel, och framförallt kanske, ta bort duplicering. Och då kan man ju undra, okej, den här falskt
Är det verkligen en duplicering eller inte? Ja, i det här fallet då, om jag ska nu ha någon boolean-metod som jag ska testa, så kanske jag inte hittar någon kod att göra en refactoring på. Jag kanske byter något namn på någon metod, alltså förbättrar kodkvalitet någonting, och sen så är jag färdig med min refactoring. Sen så lägger jag till ett nytt test. Så då hamnar jag på fas 1 igen. Så ska jag lägga till ett nytt test. Då har jag tidigare testat att den här koden ska returnera falskt. Så att ska jag lägga till ett nytt test, så kanske jag borde testa den andra vägen genom koden, som ska få just den här metoden att returnera true. Jag kör det testet. Eftersom koden nu returnerar falskt, eftersom jag har skrivit return false, så kommer det nya testet fejla. Det gamla kommer lyckas. Sen gör jag den enklaste förändringen. Kanske lägger in då en if-sats eller vad det nu är som kräver, som så får den här koden att returnera true när den ska göra det, och som får den att returnera falskt när den inte ska returnera true. Sen kör jag koderna, får dem att lyckas allihopa, och då är jag i green-fasen. Sen så tittar jag på, har jag nu infört någon form av duplicering någonstans, både i mitt system eller bland mina tester, och sen så tar jag bort den och kör då testerna igen, skulle jag säga, efter den här refactoringen, för att faktiskt se att jag inte förstörde någonting under min refactoring. Så just det här att lägga till nya tester innan funktionaliteten, och just det här att alltid jobba med refactoring, alltid ta en stunds reflektion. Vad kan jag förbättra i min kod? Det tror jag är den stora styrkan i testdriven utveckling. Det vill säga att nu när jag har tester som stödjer mig, som backar upp mig när jag ska förändra koden, så vågar jag också förändra koden. Och just i och med att jag skriver små enhetstester, små enkla tester, det står ju quickly added test, det betyder att jag kan inte tänka hur mycket som helst. Jag får inte fundera för mycket på hur koden ska, liksom, vilket tillstånd som ska finnas inuti koden vid en viss punkt. Så skriver jag väldigt komplex kod, så kan jag inte lätt lägga till ett test till den. Har jag liksom 18 if-satser inne i varandra, så måste jag ju, när jag skriver testet, måste jag hela tiden fundera på hur ska jag komma in i den här grenen, i den här if-satsen. Och det är ju inte någonting vi gör lätt och enkelt. Vilket i stort sett betyder att den typen av tester får jag inte skriva, och därför får jag inte heller skriva den typen av kod. Utan jag måste ha kod som är ganska grund, det kanske får vara en if-sats och en else-gren i den if-satsen som max i en metod för att det här ska lyckas. Så testdriven utveckling och det som jag kallar för clean code går väldigt tajt hand i hand. Och så har vi ett exempel här nu. Så här har vi ett Java-test. Och så har jag ett test för att, nu ska vi se, jag tror att egentligen det här är två stycken duplicerade test, för jag vill visa för mycket, så skit i det under testet. Jag säger så här, att om man skapar en Sudoku board men inte skickar med någonting till den, då ska det kastas ett illegal argument exception. Det var mitt första test. Det gick snabbt att skriva, för att skicka inte med någonting, då skickar jag med en null här. Så misslyckas det. Sen hade jag ett exempel till här, bara för att visa hur man kan testa exceptions om det inte finns i ens ramverk. Sen så kör jag det här testet av konstruktorn. Vi kan se att det blev blått här, vilket betyder ett failure. Det är ju min röda fas, är färdig då. Sen gör jag en förändring. Jag bara lägger till en if-sats. If board positions lika med null. Det var alltså den enklaste och antagligen den dummaste förändringen jag kunde skapa. Så man ska inte tänka för mycket i rött. Man ska inte tänka för mycket i grönt. Kör jag testarna igen. Nu gick de igenom. För nu har jag lagt till den här if-satsen. Jag tog bort det duplicerade testet. Jaha, det var det jag hade. Jag hade två stycken tester för samma sak. Så då tog jag bort det duplicerade testet. Då har jag, det är ju min refactor-fas. Och sedan så gör jag detta igen. Okej, vad är det för någonting som ska hända när det inte är null i den här? Vad är mitt nästa test? Okej, men då ska det komma in en board då kanske med 9 stycken platser i det här Sudoku-testet. Eller hur det nu ska vara. 9, hur många platser finns det i Sudoku? Och så vidare. Då kan man ju tänka då. Så, i laborationen 1.2, då gör ni ju detta. Får ni öva på detta. Och jag rekommenderar att man gör väldigt enkla tester i början. För testdriven utveckling känns väldigt bakvänt.
Det känns lite som att simma i sirap. Och då behöver man jobba med någonting som är väldigt enkelt för att inte simma för mycket i sirap. Ni ska alltså skapa enkla tester. Det betyder typ kod som returnerar någonting, som tar några argument och sen returnerar någonting som är beroende på de här argumenten. Börja med den typen av kod. I uppgift 1.2 så tänk inte att ni måste lyckas med att utveckla själva applikationen. För då kommer det bli så frustrerande för er. Och jag har faktiskt haft exempel på studenter som struntar i TDD för att utveckla applikationen. Utan stanna i TDD, misslyckas med att utveckla er applikation, det är fine. Men att misslyckas med TDD, det är inte fine i den laborationen helt enkelt. Och för att då kontrollera att ni verkligen arbetar testdrivet, så gör vi så att ni, när ni har lagt till ett test, så gör ni en commit. När ni har kört eller förändrat er implementation, så gör ni en commit. Och när ni har gjort er refactoring, så gör ni en commit. Och det betyder ju i stort sett att vi kan titta på er commit-historik, att ni faktiskt i den röda fasen i den committen bara har lagt till ett test och inte ändrat er systemkod. Och vi kan kolla i den gröna fasen som kommer efter då att okej, men nu har ni ändrat er systemkod. Och i refactoring då kan det ju hända att vad som helst, och så kör ni era tester igen. Och så lite då och då, för att också öva på det här med coverage, så kör coverage, ta kanske ett screenshot eller spara den och committa in hur mycket coverage ni hade där helt enkelt. Har ni jobbat testdrivet och skrivit bra tester, så bör ni ju ligga på 100% coverage. Så. Jag tycker att ni ska eftersträva att vara så strikta som möjligt i den här laborationen. Alltså att inte tillåta er att fuska, inte tillåta er att bara pressa vidare för att lyckas med någonting, utan fundera på hur kan jag lyckas med det här men testdrivet fortfarande. Och anledningen till det är ju att jag förväntar mig i stort sett att ni ska stöta in ett gäng med olika typer av problem. Till exempel att skapa saker med new kommer vara problematiskt. För skapar jag saker med new så kommer det... Ja, men det är skapar svårtestad kod och då behöver jag ha factories och så vidare. Och sen så vill jag att ni ställer de frågorna, och då vill jag att ni ställer dem i Slack så att alla kan läsa och ta del av de här svaren. Och att ni kan få stöd och att ni kommer råka ut för de här grejerna och att det är okej. Okay. Någonstans börja i den enkla världen när ni har gjort ett gäng med cykler, liksom, låt säga 30 cykler eller någonting sånt där. Då kan ni börja med kanske med mockning. Och fundera på, okay, men nu har jag det här, den här klassen och den andra klassen som är beroende av varandra. Nu börjar jag titta på mockning och mockramverket och vad det kan ge mig. Undersök och variera vilka metoder ni använder ur testramverken. Undersök och variera vilka metoder ni använder ur mockramverket. Och ni får välja vilket språk ni vill och ni får välja vilka ramverk ni vill ha. Men sträva efter att kunna dem. Alltså ta till er de verktygen. Och under examinationen så kommer det vara en muntlig examination som ni sätter uppe på en slott, individuell muntlig examination, så vill vi ju att ni ska kunna förevisa för oss att ni är experter på ert ramverk. Vi kanske inte kan, om ni då väljer ett programmeringsspråk som inte vi kan, vi kanske inte kan det ramverket ni kan, men ni ska kunna det till en sån nivå att ni kan visa oss och visa att så. Låt säga att ni väljer JUnit. Då vill jag också se att ni har använt JUnits olika assert-metoder och de olika sätt det går att skriva tester i JUnit. Yes. Boken som hör till den labben och också en del av kurslitteraturen är ju Test-driven development by example. Så det är den mittenboken där. Clean Code-boken innehåller en del om testning också. Och det är en väldigt bra bok. Om ni inte har skaffat den så rekommenderar jag varmt att prova den. Sen finns det, liksom, vill man dyka ner i, låt säga, hur man skriver tester och enhetstester och hur man löser upp en del av den problematiska delen, så kan jag även rekommendera att XUnit Test Pattern, som är i stort sett gäng med best practices eller mönster egentligen för att skriva enhetstester. Yes! Det var egentligen det jag hade tänkt
ta. Så, jag tänker lite frågor då kanske.